Foppatofflorna är på plats. Åh, här var hos Mattias. Här är det alltid trevligt. Hej sen grabbar. Tjena. Hur är läget? Nej, det är fett. Det är fint. Ja. Vi vill passa på att säga först alla, från oss alla. Till er alla. En riktigt god jul. Julafton, vi hoppas ni har det bra här. Det här är som sagt vår lilla julklapp till er. Alla fans på Facebook och andra ställen. Lovely girls. Det består av två delar. En dålig del och en bra del. Vi börjar med dåliga först. Och det är att EPn som vi har spelat in nu i snart 2 år. Den, tyvärr, nej. Det går inte hem. Vi har bestämt oss att vi kommer inte släppa den. Den är charligt inspelad. Vi är inte nöjda med produkten. Det blev inte som vi tänkt oss. Så att tyvärr så kommer den, vi har ställt in den helt och hållet. Så är det. Det stämmer. Men då kommer vi in på det bra. Vi har bestämt oss för att spela in en ny platta. Och den kommer faktiskt bestå av då 4 av de låtarna som skulle ha varit på EP. Vi skulle spela in 5 stycken. 6 stycken. 6 stycken till och med. Men vi behåller 4. Så att 2 nya låtar som är framför live som i alla fall några borde ha hört. Grymt tunga låtar, jättebra grejer. Och sen också är det 3, rätta mig, 3 stycken helt nya, fräscha, vidunderliga låtar. Det är sjuka grejer kan jag säga. Ingen har hört dem förutom vi. Så att det kommer bli asfett. Och vi har faktiskt i, vad säger man, tid och rum nu, satt upp allting för att göra oss redo för inspelning. Så att trummor, allting, klick. Vi satsar på att allting ska bli klart nu under mellandagarna. I alla fall trummor och förhoppningsvis lite gitarr kanske. Precis, att vi är i full gång. Och nu så finns det pre-production, det finns en planering. Och hela plattan kommer bli mycket mer seriös. Och den kommer släppas, det lovar vi. Vem kommer vi jobba med? Vem kommer vi jobba med? Vi har väl lite olika folk. Vi har olika folk som vi kommer jobba med, förhoppningsvis nu. Framförallt en väldigt fantastisk människa, Pontus Norgren. Han kommer hjälpa till, han kommer förhoppningsvis att prodda och mixa hela skivan. Och med tanke på det fantastiska arbete han gjorde med vår EP överhuvudtaget, så kommer det nog bli ännu mer fantastiskt den här gången. Så att vi är jättetaggade. Alla parter som är inblandade i detta är jättetaggade. Och vi kommer få en sjätta taggad skiva. Så det blir asfett. Vilken julklapp, grabbar. Ja, nice. Julklapp, man. Då kan vi göra så här att André levererar lite fakta om när ni kan se Suffix som absolut bäst. Ja, precis. Den 24 januari finns vi Suffix på Café 44. Yeah. Och då kommer vi spela in en musikvideo, så vi behöver er. Er med stort E och R. Precis. Er! Mycket folk. Mycket folk har kommit och röja åt oss. Det kommer bli sjukt kul, det kommer bli asnice och fan vad det är alltså. För det kommer vara grymt. Vi kommer ha så sjukt roligt. Och ni kommer ha skitkul med oss. Plus att ni får vara på Suffix första musikvideo. Precis. Det kommer bli jävligt mycket röj. Har vi någonting mer att tillägga i den här? Jag tror att vi är klara med det. Vi hoppas på att det här kommer liksom puppa upp lite grann. Vi är ledsna för mycket av det vi gjort för tidigare, men vi lovar att det här kommer bli bättre, större, snyggare, mer awesome, mer metal, mer vad fan som helst, mer god jul. Mer random out. Det här är Suffix 2.0. Vi kan ju säga så här, för att vi förstår ju att det har ju inte undgått någon som har varit på något sätt insatt i våran verksamhet att hypen kring EPn gjordes när den sjönk. I och med att ja, så den släpptes aldrig, då sjönk ju även hypen för det här bandet. Och vi förstår, allting är helt vårt fel, så att det är ju, ni har varit grymma fans som har väntat på det. Precis. Asymt. Ja, våffelhjärta på matte. Ja, André är ingen fjolla. Så tack som fan att ni väntar oss. Om ni, den enda tjänsten ni behöver ställa upp för oss är att antingen då komma den 24 januari. Exakt. Och sen framförallt hjälpa till att starta upp den här hypen igen. Sprida ordet. Sprida ordet om oss. För att vi kan ju säga så här att vi satsar på att när den här skiten släpps, ja, you're gonna shit the bricks. Ja.
Den kommer, för den kommer släppas. Den kommer släppas. Den kommer släppas. Den kommer släppas. Så vi säger ju så här då. Jag ska väl ta och hoppa på min rensläde nu innan jag går iväg. Precis. Så att, vad gör vi då då? Jag skulle vilja önska er en god jul i alla fall. Jag vill önska er en god jul också. Jag skulle jättegärna vilja önska er en god jul. Men det gör jag god jul. Hoppas ni har fått alla klapp ni vill ha. Hej då, nu går jag. Hej då, så härifrån.